Hon är Sveriges genom tiderna bästa kvinnliga boxare. Hon var världsmästare i 2,5 år. Men så några kvällar innan midsommarafton 2013 förändrades allt. Bye bye! Oj, nu måste hon vara med, Frida. Nu måste hon byta. Och de bryter matchen. De bryter matchen! Wallberg drabbades av en hjärnblödning sen hon knockades 2 gånger i samma rond. Aj, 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 aj. Det där var illa. Det där var illa. Proffsboxaren Frida Wallberg vårdas alltså fortfarande på Karolinska sjukhuset i Solna. Folk ser mig som de nästan friskförklarar mig just nu. Så nästan att man vill sätta ett plåster på huvudet och... Det är ändå här inne att det fortfarande är en lång väg kvar. Ge en stor och varm applåd och välkomna in Frida Wallberg. Jag tänker berätta en sak för er nu. Om en dag som jag aldrig kommer glömma. Det var en kall vinter. Jag var 8 år gammal. Jag och pappa skulle hjälpas åt att hugga ner träd i skogen. Vi höll på i flera timmar och slet. Jag blev tröttare och tröttare. Så till slut var jag tvungen att sätta mig ner. Efter en stund kom pappa fram till mig. Frida, lyssna noga på mig nu. Hur ont eller hur jobbigt det än är så har du alltid lite till att ge. Och det är inte bara nu, utan det gäller i allt som ingår i livet. Det handlar om att plocka fram den energin som du har inom dig. Efter den dagen har jag tävlat och levt efter de orden. Alltid lite till. Jag kommer ihåg 2010 i Stockholm. Utmanade jag världsmästaren om bältet. I slutet på den matchen tog min tränare tag i mig. Kom ihåg vad din pappa ville alltid ha sagt, Frida. Den dagen tog jag världsmästarbältet i Sverige. Efter den 14 juni. Det som hände mig 14 juni är att jag just nu går min tuffaste match i livet. Den är långt ifrån över. Jag har tagit räkning riktigt ordentligt. Men jag är helt övertygad om att nu står upp livet ut. Att stå här idag visar att det går att komma väldigt långt. Med en stark tro på det man gör. Jag är inte unik. Det finns många som kämpar där ute. Men allt känns enklare. Om man har stark stöd i sin närhet. Saker som hjälper. Kärlek. Vänner, familj, ja, det ger energi. Pappa, du har så rätt. Alltid lite till.
Och med de orden vill vi härmed visa upp de nominerade för årets prestation 2013. Abeba Aregawi, friidrott. Aregawi tar ett guld där! Sverige VM-guld! Härligt! VM-guld, EM-guld och seger i samtliga Diamond League-tävlingar. Abeba Aregawi gick obesegrad genom en hel säsong på den krävande distansen 1500 meter. Nytt världsårsbästa och hon krossar det svenska rekordet. Johan Olsson, längdskidor. I Sverige så blir det äldre guld. Johan Olsson är världsmäster på 5 mil. VM-guld och 2 VM-silver. Johan Olssons solokörning i VMs massstart över 50 kilometer var inte bara en prestation. Det var svensk skidhistoria. Kolla här då, det var en annan färg idag. Henrik Stensson, golf. Och sen vinna både Deutsche Bank och Tour Championship här. Det är några riktiga skalper, så att det känns riktigt bra. Seger i både PGA-torens och Europatorens slutspel. Henrik Stensson spelade golf som gjorde honom historisk. What a performance by Henrik Stensson. Wins the Tour Championship and the FedEx Cup title. Zlatan Ibrahimovic, fotboll. Fyra mål mot England i en och samma match. Det hade ingen gjort förut. Zlatan Ibrahimovic fick en hel fotbollsvärld att applådera. Vinnare är Johan Olsson. Alla väntade på att han skulle tröttna, men Johan Olsson tröttnade aldrig. Med sitt berömda ryck i Val di Fiemme krossade han allt motstånd och blev en klassisk svensk skidhjälte. Priset tas emot av Johan Olssons dåvarande landslagstränare Arild Monsen. Ja, vill du säga något? Snabbt. Chansen att se det från en liten passning eller från det norska landslaget till Johan Olsson som för tiden är lite skadet. Från Nordtug & Co. Vi hoppas verkligen att vi ser dig i Sochi. Det hoppas vi alla. Johan är ju hemma i Östersund och läker ihop sig inför Sochi. Men årets prestation, Johan, vad har du att säga? Ja, tack så mycket och tack för den passningen, Arild. Det finns självklart väldigt många att tacka under en hel idrottskarriär, men jag skulle speciellt vilja tacka en person framför alla andra. Den personen som har varit absolut viktigast i min idrottskarriär och i mitt liv överhuvudtaget, det är min fru Anna. Tack för att du alltid ställer upp i ur och skur, och tack för att du får mig förstå att det här med idrott kanske inte alltid är så himla viktigt. Och att du verkligen förstår att det är riktigt viktigt ibland för mig också. Utan dig hade jag aldrig kunnat nått så långt som jag har gjort. Tack. Johan, du är ju med oss nu direkt från Östersund, och frågan alla ställer sig här inne. Är du frisk och kry till Sochi? Jag hoppas verkligen det. Det är mitt mål, och just nu så tar jag dag för dag helt enkelt och är glad för de saker jag kan göra. Men läkningen går framåt, det gör den definitivt, och just nu så är min plan att vara med. Men hur det verkligen blir om en månad, det får vi se. Jag gör mig till talesperson för hela Sverige. Krya på dig, gubben! Tack så mycket.